Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Idag spelar vi Farming igen, precis som igår. Om virusen nu kommer upp när de ska. Jag har förut sagt att jag skulle direkt efter att spela in den andra videon och sälja. Nej. Jag satt med halva det istället. Så det har inte gått ner på sojabaren så. Gjorde det ingenting att jag satt med för långt efter. Men i alla fall den här videon håller jag fått kontrolla på klockan. Den här videon har så. Om jag lyssnar på min timer så ska den här videon vara klarinspelad 11 kväll. Sen gått med. Skitsamma. Det är så lite som skitdåligt om jag finns fel. Japp, 1 och 3, det är jättedåligt. Så i alla fall. Jag ska tillbaka med gården, eller typ med gården. Jag ska tillbaka med gården. Efter den då. Men i alla fall, så ska jag tillbaka till gården och ställa den traktorn som tar ljuden och börja sälja. Snabbt som möjligt, tänker jag. Jag har klockan på realtid bara för att inte priset på sojabönen skulle börja ticka neråt. Så hoppas kommer det inte ticka innan det börjar ticka neråt, i alla fall det är en sorts som säkert. En trakt som går i 43 och giden i 51, så jag tar giden upp. Nu ska jag faktiskt vara lite duktig och sätta och ställa in i LAN. I maskinhall. K-fort, vad fan kallar det. Den Fiaten, den har han kört med aslänge. Använder jag inte just nu. Det är bara när jag sprutar jag använder. Kanske dags för att använda en ny traktor sprutar. Men den är bra traktor då. Även om 150 hästar som står där. Men den andra Fiaten står där innan den bra traktor. Den kör jag inte utan att jag blockar heller. Där inne står ju bilen. Fan, det börjar. Nu börjar garagen bli fulla på riktigt alltså. Ja, garagen börjar fan bli fulla på riktigt nu alltså. Nu köper jag garagen på längst ner på listan jag ska köpa för. Får att stoppa in vad jag vill. Träd, helvete. Se och ingenting. Men han ska inte där ut på den nere. Det är för långt. Fan, inte in här. Kommer vi inte göra. Vad är roligt, hahaha. Jag är på bilen, men bilen kan bli fan. Vi säger jag. Vi ställer in denna här. Den här lappen skulle vi möjligtvis sätta på denna lappen nu om vi skulle vilja ha lappen på denna. Jag vill inte. Förlåt att jag är tyst, jag vill bara kontrollera hur vackra är det. Så då får den också stå inne. Åh jävlar, redan 5 minuter av videon har gått. Nu blev det helt plötsligt asbråttom. Jag som tänkte sätta igång såmaskinen, men hinner väl inte det heller. Jo, det gör jag nu. Jag blir jävligt snabbt. Jag gör inga misstag.
Ja, så det här går snabbt. En kvart har vi typ på sen att sälja. För så får vi den sen. Men det är ju bara på restaurang, så det är där borta. Så vi får se att det inte vandrar på den kartan. Hans ögon är skitsäktiga. Så byter vi den. Till land. Det var lite dumt. Oj, just det här är bråttom. Så sitter jag och leker. Vad leker du? Oh my god. Jag avskiner folk säger så. Vad leker du? Det är så jävla dumt. Den Fiaten, den kommer dröja ett tag innan vi kör med. Den grollen har inte rört här. Den kommer... Jag har tid. Då ska jag flytta den. Hulen kommer ställa in den längst in där i det garaget. Jag vet inte. Slidar vi in den där. Det ser ganska fint. Det ser nästan ut som en dumpa. Den där är en back att köra och köra. Så. Lastan den orkar inte ta. Den här köraren hjälper till mycket när jag ska sälja. För det går mycket snabbare då. Sojabin. Det är helt sjukt hur mycket pengar man får av sojabin. Alltså, det är det bästa och mest prisvärda grejen att odla. Det är därför så jag bara odlar den grejen. Fan skulle jag kolla på nu? Eller glömt. Sådär. Jag går på restaurant som är där borta bara. Så det är ju nice. Den här ljuden använder vi jävligt mycket. Ju fler traktorer vi köper desto mindre behöver vi använda dem vi redan hade. Då kör man den nya stunden sen går tillbaka med den gamla. Och sen gör man lite dikten och sen lite datten och sen lite upp den sen och så lite. Nu vet jag ju vart och hur vi ska tippa rätt och sen slipper vi i alla fall åka runt och leta. Bromsa traktor. Måste man tippa av dem för sig, det är tråkigt att fatta. What the fuck? 66 000 per för 21 000. Nej, det är helt insane. Fy fan, pengar, alltså det här är ju så bra, det är inte sant, nästan. Går vi över 200, det gör vi fan med. Helvete med pengar vi tjänar. 100 000 för de här två lassen. Det är helt... insane. Lite över 100 000 fick vi för de här två vagnarna. Rymmer den ena 21 kubik och den andra 12 kubik. Och en kubik är 1000 liter då för ni som inte visste det. Det är ju sanslöst bra alltså. Får vi då sväng in här igen och fylla på lite mer. Fan, så jag har glömt att kolla på Dagon senaste
Survivor rådjurplay-videos att göra imorgon. Det är 26 kubik, så det blir detta lastet sen ett last till. Det är ju så bra. Fan, man har så samlat på sig grejer sen man började med den här kartan för ett år sedan. Och inte så lite grejer, eller samlat på med hur mycket bra grejer och bröt och skrot som helst. Jag har till och med två grålar i busken. De hade man ju inte bett i början. Bra, kom igen nu. Var det 37 000? Och, nej, 202 hade vi när vi började skippa, det är mycket fan. Jag är förbluffad var hur mycket pengar vi inte har samlat in. Fy helvete med pengar. Here comes the money. Here comes the money. 104 000 spänn för 33 000 lite sojabana. Det är så jävla mycket. Vi kommer ju dock nog inte få riktigt 100 000 eftersom att det inte är 40 kubik kvar i spannmålskorken, utan det bara är 26. Och bara vi måste hälla för det också. Det är bilen som stannar när drängen går på backen, men när jag kör då är det jävla med bara att gå i vägen. Jag vill inte säga. Stenhård också, går inte att köra in i dem. De hade kunnat komma med en 78 tons ånglok och köra in i bilen. Här har man moddat, här gör ju moddat så att bilarna, så hade jag kommit med tåget i 8 km timmen, så 72 tons 484 eller fan, det är tons ånglok från SJ, bara kör rätt in i bilen. Jag undrar om tåget eller bilen hade flygit iväg, eller om båda hade stått still som ja, fucking berget krockar med berget. Undrar vilket berg jag har som flyger iväg eller vilket sjunger. Aj men förlåt, jag bara tyst med det här. Filma och lappar, mamma och syssla och lappar också. Ja. Ja, jag har fin tugg så jag blir längst när jag börjar bräcka ut också. Bara för inte jag ska gnissa tänden. Det har jag fått mycket att göra och det är så jävla dåligt. Jag får ju aldrig mer gnissa in tänden mot varandra. Det är bara dåligt. Ska vi se om vi lyckas nå 400 papp eller om vi inte lyckas göra det. Jag tror inte vi lyckas göra det. 5000 liter kubik låg i denna vagnen. 6 kanske, 5 måste det vara. 16 000, det är ändå bra. Så. Nej, det blir nog 400 000, det är jag rätt säker på. Men 390 hoppas vi i alla fall på. Here comes the money. Nej, det var inte ens 90 heller. Inte ens, fy fan med pengar vi har tjänat. Och tjänar 300 000 detta avsnittet, nästan 300 000. Inte riktigt fullt så mycket, men nästan. Jävlar med pengar vi har tjänat. Det är sant, alltså det är... Eller det är jag som tjänar pengarna, men... Ändå. Oj. Kör över den där, precis som jag vill, men kör växelsen ström. Då rullar den av... Där motståndaren rullade över hela rondellen. Rullade. Rrr. Fy fan, vad fängar sol. Ska du kunna sälja dem när vi ändå är i farten?
Och de har blir ju inte högre pris på solrosor. Vart är det ranch? Vart är det så där nere? Vad var det? Tar vi med alltihop? Jag menar det ju ändå 7 minuter kvar av vin. Så det hinner vi fan. Tjärna av 400 kvar. Där var det. Jävlar alltså, det är inte sant. Jag trodde att vi inte skulle tjäna så jävla bra som vi gjorde. Eller ja. Jag har inte så mycket pengar, men det är så. Man spelar på det, men man får inte få, man kan inte få panik för att man börjar få strunt med pengar. För när man har skördat 2 gånger, då kommer pengarna när man säljer. Om man gör som jag. Jag väntar ju alltid till det. Alltså jag väntar till det. Jag töjer ut priset, tycker jag. Vissa gånger har jag legat så jävla skralt med pengar. Och så har jag väntat och gått nästan minus. Så att jag väntar till det bästa priset. Och jag vet inte om det har varit smart eller dumt just nu. Så jag har alltid tänkt att få tjäna så mycket pengar som möjligt. Nu är jag trött på jävla trafikanten. Och det kommer inga bilar där borta. Då är vi borta av dem. Så är det så jävla långsamt. Säkert kul som kör den bilen. På tal om kul vi har skaffat tillbaka snart. Det var tydligen inte de som förstörde min värld. Det var ju uppdateringen som de gjorde på den här kartan. Men sen gjorde de en till uppdatering så att kartan till det. Jag vet inte om de såg att min groller gick igenom världen eller så att jag till genomstyrt i kvart. Men de gjorde i alla fall något åt det, vilket var bra. Performing var ju förra månadens gratisspel. Och denna månad var det Star Wars Battlefront, för jag laddade hem fan med plats till typ 200 gig. För det typ hur mycket plats som helst. Jag fick radera 200 gig inspelat material som bara ligger och släpar för att få kunna ladda hem den när det är månadens gratisspel. Sen tog det typ också 40 riktiga timmar. Nu ska jag se hur mycket pengar jag får här. Jo, det är sånt gillar vi ändå. Okej, jag hoppas på 40 000. Från denna vagnen, den stora. 45 hade jag hoppat på. 44, ja. Det blev rätt bra ändå. Förmodligen i något kommande avsnitt ska vi förmodligen köpa den ljugen. Då får ni kommentera om jag ska ha lastade på eller inte. För om ingen kommenterar, då gör jag som jag vill. Om ni kommenterar kan jag lyssna på er. Perfekt, har vi 3 minuter till godo. Men bara för att ha det så får vi stå och vänta på tåget. Där kommer det. Här då tåget. Ses imorgon. Nej, det är inte säkert här. Jag kör ju inte så här ofta. Ranchen är man inte på så jävla ofta. Sorry bilen. Nu är det ju så att jag har råkat köpa den här lilla tätten här till höger. Inte denna, inte för 20, utan den här lilla här. Nu kommer in på min mark. Här. Jag kan kolla på kartan. Nu ser jag, där gränsar min mark. Och slår i så till det. Här kan jag ställa vad jag vill nu. Och det är ändå bakom tid, så det var ju värt köpa. Varför har det inte växt någonting? Har jag på plant off igen eller?
Ja, det har jag. Vilken Dumbo med. Jag är inte så jävla smart. Den grålen kan vi flytta på när vi har några minuter till god. Jag säger bara håll till god. Hur den här låten är då. På den här Vajana-filmen. Den där killen. Fan, nu börjar jag bli trött alltså. Klockan är 22:59. Här är klockan om nu på kvällen. Den kan stå här. Så. Man tar denna trappen som man ser avgåsna på och ställa in också. Eller vagnen kan ställa in. Det här blir ju fint. Det ringer min klocka med om 36 sekunder. Oj, jag tänkte vi backa tillbaka den här trakten hit. Det finns väl ingen anledning att ställa den någon annan som kommer ändå bara vara i vägen. Där ringde min klocka som sagt. Vi skulle ställa in detta. Vi vill nog tvätta det först. Stod ju den där formingen. Det blev nästan typ av regnet kanske jag bakar. Vad vet jag? Inte ett skit. Det vet jag ju nu. Jag tog ju den stora resten. Den har stod en plats. Så ställer den där borta där jag ställer denna sanden i lådan. Just den här trakten använder jag inte också så vid att den inte får ut i klockan. Men när jag använder den vid att den får ut. Nu blir det fint. Ändå kul att det har blivit lite grollerkörning på sistone. Tandemgrollen är något utöver det vanliga, för det är inte kanske det vanligaste föremålet man ser från gården, tandemgrollen. Volvo BM700 tandem. Det var en traktorsamlare i Danmark som hade en så jävla synd att den var i Danmark, inte Sverige, när det var när Volvo BM är svensk. Jag tror det var det enda exemplaret också. Volvo BM 700 har ju 90 hästar, men blir det dubbelmål så blir det 180 hästar. Men det fattar nog de flesta. Människorna i Sverige eller i världen eller så. Om man kan räkna matte. Den här. Nu ska vi ställa in den. Men så att du inte står i vägen. Så vi kör tvätta den och ställer in den i jämte Fiaten. Och sen är videon slut för idag. Det blir en rätt så bra idé, kan jag tycka. Det är ett bra jobb på det tunnland som vi körde. Jag tar den här grollen med. Volvo VM önskar verkligen fanns att se det. Volvo VM 230, Volvo BM 320, Volvo BM 400. Volvo BM 430, Volvo BM 500, Volvo BM 470 Bison, Volvo BM 650, Volvo BM 700, Volvo BM 810 och 814, Volvo BM 2654 och 2650. Det önskar jag fan på spelet. Rätt många modeller att lägga in, men var ju det inte ett skit.
där ställer vi in den, för den får inte, plats här. Där plogar står och harva och det. Men ja, det var i alla fall avsnitt för idag. Glöm inte att lämna en fet tumme upp, dela, kommentera, prenumerera och så. Men ni vet, det blir inte videos från och med på lördag och 2 veckor framåt. Och några dagar, ett par dagar, för jag kommer inte göra vis först jag gör när jag kommer hem. Så från och med lördag och 2 veckor framåt blir det inga videos på spel. Kanske någon liten vlogg om jag har tid och lust och orkar spela in. Så ja. Men ni får ha en fortsatt trevlig sommar då. Så dela och tryck på prenumerera och slå på alla notisklockor. För det är inte så många som är inne när jag har live, så det är synd, för då får ni inte notifikationer. Men. Ha ett så fortsatt bra sommar och så. Eller om ni är på husvagnssemester eller vad ni nu är någonstans. Så ja. Ha en bra dag. Hej då.